Idag är det inte vilken dag som helst. Det är Elis födelsedag. Så han ska få lite ägg och bacon till frukost. Ah, hallå där. Kom du upp nu? Här får du din födelsedagsfrukost. Vad fint. Hur känns det då? Nu är du 16 år, Elis. Det känns bra. Vad ska du göra idag? Jag ska ut i backen och för att kolla efter flyg och hopp. Ja, och jag ska jobba istället. Sitta och redigera film. Jag ska äta den här enormt fina frukosten. Jag fick en liten grej här av pappa. Hej! Hej Elis! God morgon och grattis på 16-årsdagen. Stor kille har du blivit här, eller? Ja. Det är som att han svarar. Och åt din pappa. Ja, det är jätteroligt. Alla är i Stockholm förutom jag. Jag är här. Ingen vet varför, men han är här. Och jag tycker om det. Jag fyller ju också år på lördag. Och du har också fått den här frågan, Elis. Vad önskar vi oss i present? Jag har ingen aning. Vet du vad du önskar? Nej, jag vet inte. Nej, men vi kan ju säga, om den här frågan kommer upp idag, skriv i kommentarerna vad vi borde önska oss. Vad ser det ut som att vi behöver ha? Ja. Har du mötet vid, i Åreby? Ja. Oh. Hej då. Ja. Lycka till på mötet. Tack, tack. Åh, oh, min grabb har blivit så stor. Kolla hur han går ifrån. Han ska åka skidor själv. Då drar vi vidare då. Hoppas Elis hittar några stora flyg. Kolla hur mycket vatten det här. Det är så dåligt väder. Nu är vi här och ska ha möte. Men ni får tyvärr inte följa med in, för vi ska prata om lite hemliga saker. Så ni får kolla vad Elis gör under tiden jag är på möte. Så det här, det är ett riktigt jävla skitväder, rättare sagt. Det regnar och är lite hagelaktig. Så man behöver åka med Googles. Men i dem ser jag inte någonting genom. De är så immade, det går inte att se. Så att då var vi åka utan, men då får jag in det här ögonen så jag inte ser det i alla fall. Och det är så blött, jag är helt dränkt i vatten. Kameran blir blöt hela tiden. Varför just idag på min födelsedag? Varför? Jaha. Vi får hoppas att Erik har det bättre. Mötet gick superbra. Vi kom fram till att vi ska göra 18 stycken filmer. Som vi redan har spelat in, men nu ska vi redigera dem, så det kommer bli slitigt att redigera 18 filmer. Nu ska jag hämta Elis. Nu kommer Elis! Nej, inte på mig! Var det bra eller? Nej, det var så dåligt. Nu har det äntligen slutat regna. Vill du äta nu? Lunchen öppnar om en halvtimme. Nej, öppnar om 5 minuter. Vi kan åka nu. Ja, vi är redo. Nu är det dags för professionell Instagram-fotografering för fjällgårdens sociala medier. Man har en så kallad iPhone och så har man här massa publik och så gör man så här. Tar fokus, tar en bild, cashar in. Nu har jag pengar på kontot och nu går vi äta lunch. Okej, det är inte riktigt så det går till. Vi brukar faktiskt ha riktiga kameror och grejer. Nu måste vi hitta en bra vinkel här. Han bara yrar runt den här Erik. Sitter han på golvet också. Så. Var det bra mat? Kan diskutera. Tänk dig pannbiff med kål runt. Det var inte så farligt. Nej, det var det inte. Nu ska du inte äta ändå? Jag kanske tar lite. Okej, då drar vi hem. Och jag kommer redigera och du kommer... Jag kommer sitta inne på rummet och fira mig själv. Jaha. Och gråta. Vad kul. Det är Elis födelsedag, han fick inte det bästa värdet direkt. Men då var hans födelsedag? Elis? Är det Elis födelsedag? Ja, det är... Nej, jo. Det visste jag inte. Vad fan är det här? En hårddisk. Men du kan var det full eller? Nej. Vad letar du efter? Jag letar efter en gaming-datamus. Jaha, men det har vi här. Nej, men Erik Wendberg, vad fuck är det här för? Min trasig dator. Vadå trasig dator? Öppna den så får du se hur batteriet ser ut. Ser du det där? Att den har spräckt. Har ni inte... Vafan, det är ju en MacBook Pro där. Ja, men vänd på den. Åh jävel. Den är fortfarande varm. Men Erik Wendberg, går det inte att laga den här då? Jag har köpt en ny batteri så är den fresh. Är det sant? Ja.
Är du 100% eller? Men den här är väl jättegammal. Vill du ha den eller? Ja. Men vadå, om vi fixar den här då tror du att den funkar eller? Ja, det tror jag. Men vad är det här du sagt det? Exakt. Tror du att den här skulle funka eller? Vad har den kostat? Jag vet inte. Den ser inte så gammal ut faktiskt. Nej. Den har legat ett år nu i den här lådan. Men skämtar du med mig eller? Nej, jag ska göra några samtal och se ifall mina boys kan laga det här. Alltså. Hejdå! Datamusen! Hejdå! Hejdå! Oh my god! Ja! Yes! Woo! Vad är det som händer Anton? Silver 2! Nej, fy fan! Ja, men alltså skämtar du Edwin eller? Jag fick ju 30 kills! Är han dålig? Om han är, det är typ inte ens möjligt att ha så där hög rank. Jag vet inte hur man gör. Han är riktigt proffs framförallt. Anton, du? Kolla, här har vi en stadig musmatta. Shoutout till Razer för den. Sponsrad laptop också. Mediamarkt 2012. Sen har jag antagligen fått en sponsrad rank av proffsspelare på Counter-Strike. Ja, du ser, det tar en liten stund att öppna. Silver 2! Ja. Silver 2, det är alltså den näst sämsta ranken man kan vara. Det är lite av en bedrift ändå, måste jag säga, att vara så dålig. Alltså, grabbarna i Skypen här, de vet ju att jag inte är så här dålig. Men jag är faktiskt rätt bra annars. Vad har hänt där? Åh, jag orkar inte. Det där är min andra par av den här modellen i år. I år? Vad har du gjort? jag bara åkt på den. Vadå? Har du sett dina filmer? Skräll att den ser ut så här. Men det har haft den i 3 veckor. Ja, men har ni sett hur ni... Den är ju för fan... Ni har ju pajat den. Men har ni sett här, eller? Va? Den är ju alldeles... Nej, men gud! Den nej, du är mer på den sidan. Åh, stolken har ju lossnat. Men han har inte åkt någon mer än på snöj. Nej, men den har ju lossnat. Nej, men grabbar, helt seriöst, ni har haft den här. Nej, men jävlar, den har lossnat hela vägen. Fuck, har du gjort? Fy fan, vad tung den var. Alltså, det där är sjukt. Helt ärligt, vad har du gjort? Men jag har åkt på dem bara. Ja, bara åkt lite grann. Cruisa till pisten, liksom. Ja, men det är det han har gjort. Ja! Men jag är inte upp på en enda sten. Du måste ha åkt på ett hus eller något. Det här är ju sjukaste jag sett. Ja, men så här har vi review på Folkels nästa års. Håller i 15 minuter om kvart. Vi ska dra iväg och äta på Broken. Okej, då drar vi. Hej då grabbar. Ha det. Har du redan bestämt dig? Ja, bacon and cheeseburger. Bacon and cheeseburger. Det var en riktigt bra födelsedagsmiddag. Nu ska vi väl hitta på någonting. Sen ska vi dra och klättra. Ah, vadå? Ska du inte handla efter det på Max? Nej. Varför inte? Det är din födelsedag. Nej, men inte på film. Inte på film? Det här handlar... Oj, nu är vi på väg till Max. Vad blev det? Det blev en lyxshake. Jag får inte ut någonting i sugröret. Men det var jättebra. Men till klättringen då. Och vi är tillbaka till klättringen. Och Erik har precis sabbat upp skorna med Alex. För de har likadana skor och lika storlekar. Vilken sko är din? Men gud, hur många skor har du tagit med dig? Ja, men vilken är dina då? Men jag vet faktiskt vilka som är mina. Nej. Jo, de här är Erik. Du får lukta på dem. Den där är min. Den här är din också. Men Alex, vad har du gjort? Men vilka, är det här dina? Nej, jag har inte två trasiga. Är det här? Det där är min. Men jag kan inte ha den. Jo, du har bara. Ja, den här är min. Den här känner jag igen. Men har du inte den här också då, som har ful röd färg? Nej, det där är inte min. Nej, det här är inte min. Jo, men mina är nytvättade. Kolla de som är renast. Dem? Nej, det här är mina. Tack för knaset, Alex. Erik, det var du som ställde till. Nej. Eli, ska jag testa flasha den här orangea där borta? Vi ser hur det går. Ta dig tröjan och ta i. Nej! Elis, nu kör du. Kom igen, efterhand. Kom igen. Kom igen.
Nej, nej, Det fastnade två. Ja, nu är dagen över och vi är precis klart. Så vi säger hej då. Hej då. Hej då.